Juvel 2 et trubona skip som sylte Grønland nu nokkur år og ein av høvsmannen og hesum virksem om man seiast vera Ole Steinberg og Klaksvik. Han hevur nekva gøvar menn og kvinner at seia at seg, men han han som ganske daglige driver dette verset og vi sikkert nok alle døgn. Ole er ångtig høyta med om å komme til Grønland og gjøre sendinger til Iktus. Og ta så pott Solmonde og Torla Fisaksen for om en god vimmån og hører selv for Atlas og Ibel og Grønlands. Ta av alt jeg så færre vi. Og Wilhelm Magnus Olsen, som vi til vanlig har nevnt av Willi, en arbeidsfeller av Kjør Torleif, han kom også vi. Han skulle være maskinmøster. Vi fører ombord i Jakobshavn, og så fører vi nekka nåret til, så han tror ikke vi har bygd det nåret etter, og Arnevid så venter og fører sol i vratt. Det som var vi hendte turen med vid våre, det var David Johansen, skipare i Klaksvik, som kjøvende var skipare. Ole Steinberg, som virker som styrer med vår. Brynda Steinberg kom vi som kokker, og døtteren sa Anna, altså vi og Østene og hjelpte honom. Andersson var vi hisset tog inn av Jekvann Karl Johansen og Klaksvik. Helena Jensen, og nok forsker som tolker. Og Samuel Poulsen, som son Cecilio, og Jonnar Poulsen ur Klaksvik. Han kom så vidt den 17 parten av turen. Och så var det också några lokala grönländare vi, parter av turen, som hjälpte jag kom vid Sanche och ur en praktisk ting. Hända sänder röjen för så att jag anspeklar det här som jag fick vi av hela turen. Och det här som kommer att hända är att vi kommer att visa hur vi verksamhet för fram, beida praktiska och i samband vi möter och näka av vi skipen och kjolven vid Lugahalt och annat som vi har gjort av sådana tur. Och östen valde att göra samröver vid de flesta av tajmen som vore vid hända tur. Det är en tjej samröver som vi kommer att sända i kommande sändningen. Och så är det östen sändningar i mitten som är mer om skipen och ta virksamhet och fölkse och bygden där som vi vidtjar. Det är näka blanta, näka er naturmyndor i Ysfjötlund och för någon gång som har här någon till. Och så är det östne. Rätt att finns ju en mynd av kvart fyra först. Av landet. Och sen till kunst det är byggva och byggda lögn som vi kommer till. Och vän min är att allt kunde få en näka gott på styrelse och sändning. Och att vi tar i livet är mer vidande om kvart juvel 2 ger i Grönland.